Mycket vacker fastighet. Det som är lite dumt med den här fastigheten är att hissen ligger en halv trappa upp, vilket blir svårt för dem med rullstol. Nej, än så. Jo, det blir väldigt svårt för de borde ha en sån där vid sidan. Och hissen är modernisering. Tror den gammal här ser jag. Jag har aldrig sett en sån här fastighet på det här viset. Jag hoppas den är fin, hissen, för att det var så fin. Wow, måste ta Caddy. Kolla vilken fin hiss. Visst var den det? Eller inte? Då tar vi en tur. Göteborgs hissar har moderniserat den. Kristinelundsgatan 18. Fin va? Visst var den det? Om den är så här fin fastighet måste man ju ha en sån här fin hiss. Mm. Visst måste man ha det? Tycker jag också. Hör du motorn? Plocka ner. Fokus. Visst var den amazing? Ja, verkligen fint. Särskilt. Tur vi kom in här. Ja. Tur att det var upplåst, annars så skulle jag lite ledsen om jag inte kom in. Det var ett väldigt häftigt trapphus tycker jag. Kan vi gå in? Det tycker jag. Kolla lite. That's it.